Ja, Jenny, nu det første for to låter av Arsens Leierdag. Hva damer der? Men det var sterkt vel. Jeg hadde første fer, og jeg hadde vært sære avhåvers. Det er sånn at det er noen ting som man kan bruke, og noen som man ikke kan bruke. Men jeg hadde avgjort, jeg fikk ikke nekk om på at jeg var med meg å gjøre. Så hva heldur du at vi har blandet allmänt och privat och så det tänker man ska hålla fram det? Ja, det hade jag avgjort. Alltså, nu sitter jag ensam med att arbeta här och till sådana som är som bland annat som fastansätter och ett folk att sätta mig halva tog ju annars bara och töjm. Men jag tycker hur goda pastor är det gällande. Så vi kunde att lära för nu. Sommer hade kanske att är bara för stora fyrtöker eller vad helt du om det? Alltså lägga innanför stora fyrtöker och större fyrtöker. Nej, det hade jag avgjort inte. Jag hade ens lite mindre fyrtöker här ganska större avgångar. Kanske mer tarra av mig ut och ta sig vid ånder och höjda om tarramp och kanske få utblåster. Tog det som inte är samlat av små arbetskurser. Så att det kan gå anfalla öron lejaren eller låta gå att den fast där det vill så vilja. Ja, just det. Jag kommer att Tack för det. Så tack.